vid 55 års ålder. I centrala Trollhättan in i klagen om berusade personer. När mannen skulle till sjukvård för kontroll på Näl hotade han poliserna. Han grep för hot mot tjänsteperson, säger Daniel. Han bot av greps, han greps efter hot. Han kom aldrig till Näl. Han grep för hot mot tjänsteperson. Istället för att bli omhändertagen av polisen som greps, mannen också hördes under kvällen. Han släpptes på fri fot av åklagaren. När brottsmisstanken kvarstår, säger Johan som var polisbossen på onsdag. Polisen omhändar dock en man i 55 års ålder i centrala Trollhättan enligt lagen om berusade personer. När mannen skulle till sjukvård för kontroll på Näl hotade han poliserna. Han greps för hot mot tjänsteperson, säger Daniel. Han hot av greps, han greps efter hot. Han kom aldrig till Näl. Han greps för hot mot tjänsteperson. Istället för att bli omhändertagen av polisen som greps, mannen har förhördes under kvällen. Han släpptes på fri fot av åklagaren. Men brottsmisstanken kvarstår, säger Johan som var polisbossen på onsdagen. Omhändertagen av polisen så greps mannen. Mannen också hördes under kvällen. Han släpptes på fri fot av åklagaren.